Hey, what's going on YouTube? Gen Dit Commando here and welcome to the channel. Troops, it's a bittersweet one this, because today we're going to be reacting to the second part of episode 16, which is effectively the last episode, guys, on the Jägarsoldat series. So I'm really looking forward to doing this one, but at the same time I'm really upset, guys, because I absolutely loved this series and it's been almost the boost that the channel needed, all right? It's the very channel that got me into the realms of the 5,000s, all right? We've went from 1,000 to 5,000, nearly 6,000 on this series alone. So I just wanna say thank you guys, you know, for sticking by me, sticking by the channel, believing in the content, and supporting me through this whole process, guys. But I'm gonna leave the talking to the end, okay? Make sure you stay till the end and we're gonna have a chat. But yeah, just enjoy this one, guys. Please hit the like button, all right? It's the final like that I'm going to ask of you for the series. Make sure you hit the subscribe button so you can see all of the rest of the videos that we're going to be reacting to over the next coming weeks, all right? So we're going to be doing, still going to be doing Sweden reactions, all right? But we're going to be doing other stuff as well. So yeah, make sure you subscribe to the channel and hit the notification icon, troops, as well as join the Discord group. We've got such a massive community on the Discord group at the moment. It's fantastic to see, guys, so make sure you do that. The link is in the description. Also, guys, the links that I'm providing, when you click on that, it'll have all of my social media links, okay? So it's not just Discord, it's Instagram, Twitter, and Twitch. So every night, all right, after the video's premiered, I aim to go live on Twitch playing many different games, okay? Yesterday we were playing Call of Duty, so make sure you drop a like on the Twitch channel as well, guys. We had quite a few people yesterday watching the gameplay, so I can chat to you all. And that's what we're going to be doing straight after this, onto Twitch. And yeah, we get the best of both worlds, guys. Reaction video and the gaming video. But that's it from me. I just want to say this. Enjoy this final episode. It's been an absolute pleasure reacting to the Jägarsoldat Sweden. Thank you for being on board with this. Thank you for supporting me. You guys are awesome. I really do believe that I've made some fantastic friends on this process. You guys know who you are. And yeah, let's get this video shared after this. Let's get this series going through the YouTube algorithm. All right, guys? Thank you. Enjoy, and I'll speak to you in the live chat, guys, okay? Enjoy. Det var ju liksom tungt från början. Vi är först på mår skit just nu. Vi är ju fyra olika grupper som går då. Det är först beton, det är andra beton, det är några utvecklade beton och det är några anställda då. Första bilen gick väldigt snabbt. När jag väl tog paus kände jag att det hade lite mycket mer. So this, if you've only just started watching from this series, guys, which I'd be surprised if you do pick it up from this channel, this video already, it's the second part of the last episode where they're on their final test, their final exercise, the hunter test, okay, and it's really tough, troops. So yeah, it's a continuation. Mjölksyra, mina lår, att det blir ganska ont. Och man fick det känslan, hur ska jag kunna gå så här i liksom 18 matchpass till? Behöver du hjälp, Alice? Man har konstant ont. Det kändes som att när som helst faller jag liksom. Men man fortsätter gå. Vi började för ett högt tempo i början, men tempot växte snabbt ner för folk blev trötta snabbt. Så det började mer med ont och det började gå långsammare. Vi har rört oss 7 kilometer på 4 marschpass. 4 marschpass? Ja, så vi kommer inte vara halvvägs vid det här. Om vi finner på nu, vi är inte halvvägs alls, utan det här är Tivets torp. Vi måste pinna på. Det är minst 2 marschpass till för att vi ska ha kommit halvvägs. 1, 2, 3. So you know the Karien Extreme Bergens, they've already been in the field over a week now, where it was already tough to start with. So yeah, these guys are going to be put through the paces, troops, and I don't imagine it's going to be pretty. This exercise is going to really test each and every one of these guys to make sure they're absolutely the right person to do the job, okay? Oh, sorry, sorry. Det var inte som undervattensprovet att din trötthet och din komhet liksom kom fram så här smygande. Så det var ju verkligen maxprestation från början, kände jag i alla fall. Vad har hänt? Vad sa du? Tredje, tog något om anställda börjat bryta. Har börjat bryta? Ja, det ska fan inte vi göra, eller hur? Inte en chans i helvete. Jag kommer prova att köra 4 stycken matchpassar innan lång rast. Jag själv upplever i alla fall att varenda liten rast ger ganska mycket. De som är i behov av något särskilt understöd från någon, sjukvård eller någonting. Carry on. Ja, nu blir man lite energifylld när man får se sådana här vyer. Man har gått i berg- och dalbana, in i skogen, i mörker. Natten. Så det har varit riktigt tungt. Vissa mappar tänkte man att shit, hur ska jag klara det här? Kommer det verkligen gå? At this point, troops, it's a battle of willpowers. It's a how much do you truly want to become a part of this military outfit? And you better believe they're going to be tested to their absolute breaking point. They're going to be carrying the heaviest equipment they've carried. They're going to be pushed further than they've ever been pushed before, and it's definitely going to be hard-earned, guys. All right, they've already got that beret on their head now. The beret test now. It's time to earn it, okay? This is where they're gonna earn that. Typ man var så trött som man tvivlade lite. Helt slut. Så. Fan är det där? Jag klarar det. 5 minuter kvar. Kriga på. Jag börjar känna mig stress. Jag vill bli färdig med det här. Jag orkar inte att det går så långsamt. För jag känner att det väger så mycket på min rygg. Och jag har så ont. Jag vill bara springa i mål. Det kommer inte gå, det vet jag. Men det är min känsla just nu. Jag vill bara springa fram i mål. Jag tittar runt omkring och... jag tror vissa personer gråter, så hon talar om. Yeah, it's... if you've... well, there's... everyone military carries heavy weight, okay? Most people who's carried a burden, the burden's gonna stress that body, okay? But when you're specializing as an infanteer, someone who's, you know, specifically going to be trained in combat and assaulting positions and all of that kind of stuff, infanteer basics is you're going to expect to carry very heavy burdens, okay, very heavy weights on your back, and the pain can be excruciating. I always remember some advice that was given to me before I joined, and some of you guys who's in the chat, you might have received this advice when you went through your military careers. That's why it's important to build up your shoulders before you join. Your shoulder strength and the robustness in your shoulders through weight training, because when that weight's pushing down on your shoulders, your bones feel like they're going to snap, and the oxygen can't get through, the blood can't move through. It's horrible, okay? So I was lucky I had quite big shoulders. I prepared for it, but even then, the pain is excruciating, guys. And yeah, some people do want to cry. Jag tror att på stukaren eller helt sjukt. Man visste ju ungefär vad som kanske skulle hända, men det är 10 gånger värre när man väl ligger. Se till så länge det känns bra då. Nu har vi gått halvvägs. Jägarsoldaten, han är en fysiskt stark person. Ska kunna bära tunga saker, gå långt. Det är fysiskt svårt och jobbigt att arbeta under svåra förhållanden eller i svår terräng. Då dessutom att man bär med sig sin egen utrustning. Du måste vara mentalt stark. Du ska lösa uppgifter med lång tid, under press. Och du måste ha en hög personlig mognad. Du ska kunna fungera i en grupp tillsammans. That should be a representation of how heavy it is, guys, all right? People can barely struggle to get off the floor. I used to have to roll over onto my front and almost do a press-up, then a burpee, so knees to chest, and then stand up, all right? It's no joke, guys. It's heavy, heavy. Mans, lösa uppgiften. Här kommer du uppleva var din yttersta gräns går och inse att den ligger långt högre än vad du själv tror. Eller vad någon annan tror. är att veta att många personer delar samma upplevelse som du själv gör och vet att man är på samma tröskelnivå. Det går ändå en viss trygghet att veta att man gör det tillsammans. Och man steppar in och hjälper varandra. Det är spännande för att i vissa timmar så upplevs ryggsäcken jättelätt och allting bara går. Sen går du en timme så bara slår det över och det blir skittufft och det går mer som en berg-och-dalbana. Och det gäller att försöka hitta de momenten där man känner sig fräsch och tar på dig mer packning så du kan avlasta de andra. Och fruktansvärt varmt var det också. Det rann ju hela tiden svett. Det är svårt att dricka i det tempot där salterna svettas man ju ut liksom. Så kroppen mår väl inte helt bra. Men som tur får jag gå i t-shirt. Det är inte direkt rekommenderat att gå i t-shirt, men med tanke på värmen det kan bli farligt att gå runt med en fältjacka i så många mil som vi ska gå. Ibland kan det vara så att man hamnar i någon mörk spiral och bara, det här är svinjobbigt. Men det var lätt och se det positivt eftersom att man visste att man kom närmare och närmare liksom slutet. Gruppcheferna räknar över personal. Med mål! Vart är det då? Han är också där borta garanteras. Vi går och kollar. Jag ska se hur det går för dem där, om de har fastnat. Hur går det? Har du vatten med dig? Ja. Bra. Han ligger där uppe. Är det Olén? Nej, det är Stenbacken. Eller alla tre har ingen vatten. Inte jag heller. Vattnet är... Du ser det här. Ja, men det är för långt. Stenbacken, det bara snurrar hela tiden. Vi har tredje gången och sätter sig. Stenbacken! Annars har jag inte sagt det. Rikta nu. Ryck upp allt. Nej, men du tar den så tar jag vanligt vatten. Sluta tjata, ryck upp allt. Jag har punkt. Rikta. Yeah, hydration is something that... You know, when you're that fatigued, it believe it or not, you find it hard to kind of consume water because you've got to keep up a pace and you're in a mental mindset that you've just got to get on with it. And sometimes you neglect water. It's the biggest mistake you can ever make is not drinking water, troops. You really need to get liters down you, all right, and not just water. You need to get electrolytes in you, otherwise your body will seize up, because you're carrying basically a house on your back, all right, and. I would be interested to know if any of these recruits actually failed this point. I don't know if they're going to tell us who failed this march, but I'd imagine a lot of people would have had issues with it because it doesn't seem easy, guys. So I'd imagine there'd be people who'd failed the march because of injury, medical problems, or just couldn't keep up. All right. Nu. Skiten snurrar. Ja, koppla av nu. Yeah, shin splints I think is what he's got. The subtitles are a little bit off on this guy, so apologies for that. But yeah, shin splints is basically a horrific pain in your shins just off carrying that much weight. The human body is not designed to carry that much weight. That's why we as human beings find this kind of stuff extremely hard. It takes a very strong individual to do this job. Very strong indeed. Fast han är så inre återhämta och... Ja, men då får ju berömt ge dem 10. Ja. Men var det när ni sa fängses långt uppe? Ja, för det var någon jäkel som kom direkt efter och sa nej, det är lugnt, fortsätt. Tack som fan för att... Inget bra. Jag måste bara få det att sluta snurra lite så jag kan gå på stenarna. Nej då. Ja. Kör vi. Om du går bakåt så kan man hålla. Gå. Han ger vatten. Ja. Gå in i ditt skugga. Du är lite lycklig ansiktet. Ja. Right, so a little white in the face, he's a little bit confused, he's probably dehydrated. That, to me, because I've done my team medic courses, probably is the early warning signs of heat stroke / heat exhaustion. And the thing is with heat exhaustion, the symptoms are, they can come on so quick. If any of you guys have experienced this or seen it in someone, you can go from 0 to 100 in terms of danger very, very quickly. It's a very, very steep downward slope when it comes to heat and your body temperature. And it can be really dangerous, guys, if you miss the vital signs. So as a team medic, I'd expect the team medics to be looking close in at people to see who's suffering from potential early signs of heat exhaustion, guys, because it can kill you quick. It's a very dangerous thing. Lite sådär. Släpper du sorb i fastnat? Nej, inte med. Det har snurrat en stund nu. Ja. Men det börjar bli bättre. Jag har fått sitta ner och dricka lite och så snacksa lite. Ja. Jag råkar fram med en tupp och ett liknande här så du kan lägga dig bara i skuggan. Är uppfattat? Över tiden så har det liksom bara kommit spontan gråt liksom. Alltså typ så här förtvivlan. Du hajar inte, du fattar inte vad du ska göra. Då har vi 12 kilometer kvar till marschmålet. Fientlig spaningsman inte klarar med att lösa sin uppgift. Därför beordras alla rudor för att återhämta i närheten av ett vattendrag i 4 timmar djup in till 19.00. Så gärna. Klagar inte. Nej, bra. Tack för informationen. Men då söker vi samman då. Ja, omedelbart. Fått order av skvadronen att återhämta vid vattendrag i 4 timmar för att öka stridsvärdet. Löjtnant, kan man bada? Eller går ja, om det går fort. 3 timmar. 3 timmar till mig. So is that they've got 3 hours off? Am I reading that right, guys? Can you drop a comment in the live feed, please? And while you're on that, if you're enjoying the final episode of this wonderful series, please help me out and press that like button, guys, okay? It only takes a few seconds to smash that like for me. Subscribe to the channel if you haven't already as well, guys. Thanks. Det borde vara lugnt. Jag ligger och latar mig lite en stund och dricker lite vatten. Och ligger där verkligen vila och väska upp den här gasolmen. Oh, den här är så god. Vi har fått bada lite mer så det är skönt att svalka kroppen. Jag är jätteblåsa under hälen. Det, alltså, det stör ju liksom när man går. Det är ont. Yeah, what I would be doing and what I have done in the past is when we've done long marches and stuff like this, if there was an opportunity to get our feet in a nice ice cold lake, I would always take that opportunity, because the best thing to kind of stimulate the healing process in the body is actually cold water, ice cold if possible, for a couple of minutes. So I would always put my feet in, rest it and bathe it, and it seemed to help out a lot, and it reduces inflammation as well. Ja, jag är fortfarande lite sleten faktiskt. Och lite så här urslig i huvudet. Men det får duga. Alla vi var inställda på att alla skulle gå i mål. Ja, för fan, det kommer bli jobbigt. Det inte var någon, varken i gruppen eller plutonen, som inte skulle klara det. Men vi började gå efter pausen där. Till cirka 100 meter, då hörde man bara en smäll. Whoa, so he's piled in big time, guys. I hope he's okay. I'm not being funny, I was kind of expecting this to happen because it always happens on something as hard as this. Och då märkte vi att han inte svarade liksom, och att det var något mer än att han bara hade trillat. Så då fick en av mina kamrater springa och hämta ett högre befäl, Zetterberg, som är sjukvårdsutbildad. Ska känna på din puls lite till, är du med? Ja. Har du problem med någon andning eller någonting? Det var bara att det svartnade, eller? Det snurrade och sen ja. Det svartnade. Det som kommer... I would, medical officer, I would pull him off that exercise now because he's not responding properly. He's drowsy, he's probably his heat exhaustion, you know. Det händer är att du inte kommer kunna fortsätta, utan sjuksköterskan får titta på dig, därför att du har liksom fallit igenom på det sättet att du har saltbrist och annat, va? Du kan liksom inte bära en ryggsäck, du har tagit ut det för mycket. Hör du vad jag säger? Ja. Ja. Och då för din hälsa just nu så är det mycket bättre att du tas ut och sjuksköterskan får titta på dig än att de andra får vänta på dig. Det låter hårt, men sånt är livet just nu. Du har gjort ditt bästa. Jag kommer inte få Jägarbåge än. Nej, i det här läget så är det inte så just nu då. Inte nu. Din hälsa är viktigare än Jägarbågen, fattar du det? Yeah, sometimes guys you got to take the hit. I mean, when the final commando test in the Royal Marines is a 30-mile speed march effectively with weight on your back, and you're basically running across Dartmoor for 30 miles and you've got about 7.5 to 8 hours to do it in, even less if you're an officer. And Dartmoor is rugged terrain, and some of the fittest guys on that, I remember my 30-miler, I'm not going to mention any names for privacy reasons, but some of the fittest guys on the course didn't pass that, all right? They just met their nemesis, they hit a brick wall, exactly the same as this guy, so... And you're right, your life is more important. These goals can be achieved at later dates, but for this guy, it's definitely game over for him, and rightfully so, because if he carried on, he'd probably die off that, okay? So it's the right decision to take him off, I think. Du kan inte göra någonting åt det. Det är din kropp som har sagt ifrån. Du har gjort så bra du kan. Hör du vad jag säger? Ja. Livet går vidare. Det här viktigaste just nu är att vi får kontroll på din hälsa. Så att det inte är någonting i dig som har gått sönder eller något annat. Är du med? Nu måste en sjuksköterska få titta på dig. Okay. Vi kände sorg för Stenbacken. Han har kämpat exakt lika mycket som vi andra har gjort. Så ger kroppen upp. 99 av 100 har gått så här långt. Nej, du har gjort det jättebra. Det finns ingen som lägger någon skuld på dig nu. Här. Du har gjort det jävligt bra. Så är det, men plutonen måste fortsätta. De har en uppgift att lösa med. Mm. Förstår du logiken i det majoren och jag säger? Ja. Ja. Bra. Då ska vi resa på dig sakta upp. Ja, det var en väldigt jobbig stund för oss alla i gruppen att, när man fattade att han inte kunde fortsätta. Alla vi andra fick en tankeställare att verkligen tänka över på hur vi själv sköter oss nu, att det är viktigt att ta hand om sig själv under marschens gång och vid varje paus. Moralen har ju sänkts. Brutalt. Det är inte det alltså, det är ont i buken alltså. Pull upp det där sidan. Jag kan knappt andas i det. Nej, det är inte för att du går sönder inifrån bara för att det gjorde kanske det. Jag vet inte. Du får känna för dig själv. Går inte, går inte. Då är ju... Det passar fan bara hit på dig i positionen. Det är fan glömma. Packning av! Packning av! They're all hurting now. They're hurting big time. This is pushing them to the limits, guys. It's almost hard to watch, okay, because I understand the pain that they're going through for having done all of this type of stuff, you know? Yep. Ja, 100 meter kom en jävligt bra backe. Stridsvärdet var ju inte optimalt när övningen började, och det var inte meningen heller. De bär extremt tungt. Jag är verkligen imponerad. Verkligen imponerad. Vi kan utspisa här eller? Ja. Ja. Det är mycket bättre. Det är mitt förslag. Ja. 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 Hurray! Det är fan bättre. Långt, långt, mycket fast. Jägare, det är kul. Kom, det är kul. Häftigt det är det. Ja. Man får åka helikopter mycket. Så det är kultur. We used to say the same stuff, guys. If you've served in the military and you've said stuff like this, let me know in the live chat, guys. And while you're on, please smash the like and drop a subscribe as well. I remember sitting in the field sometimes, it was pouring down a rain, and I'd look at my best mates and I'd be like, join the Marines, they said, it'll be fun, they said, and we'd just burst out laughing. And looking back now in hindsight, you know, and obviously I can appreciate it in a different way. It was fun, guys, but not at the time. Nej. Action hela tiden. Ja. Men jag har lurat hit. Vad väntar du på? Oj, du kan också bli jägare. När vi började gå ut marschen så var det bara jägarbågen man såg framför sig. Jag tänker bara på att komma till en säng, återhämta, käka redig mat, en dusch och sova. Oj, jag ska se så jag inte slår till den med fel. Är ni beredda? 1, 2, 3. Ja, bra. Kör vi gubbar! Kör det! Håll avstånd till varandra ifall man ramlar. Det är en ganska tuff backe framför oss och man är så trött i kroppen och tänker att den här backen kan ju liksom få mig gå under liksom. Nej, nu är det kört. Jag undrar på att komma till den här gränsen och känna att, liksom, att shit, nu börjar jag nå mig gränsen. Nu börjar det verkligen komma dit. Den här belastningen är liksom uttrötthet jag liksom funderat på över tidigare. Vad är det som är värst? Det smärta i fötterna eller? Nej, ingenting sånt. Det kan vara ganska bra för mig. Det är bara ett trötthet. Snart är det färdigt med den här marssträckan i alla fall. Så här kul att samla en uppgift. Och när jag väl börjar mörkna så blir det inte bättre. Mörker sänker ens humör ganska bra. Är någon här framme som kan ta en 90 kaffe? Snälla pojkar, blir det fan. Kom igen. Ställföreträdande gruppchefer gör ett jobb. Varför det blir rast nu? Ska inte enskilda behöva gå och be folk och ta saker? Det är ju sjukt disorganiserat. Ni har en grupp, ni har era kamrater och det finns en ställföreträdande gruppchef. Lös ut det. Jag tycker det känns bättre nu än alltså i mitten. Det var det värsta. Ja. Jag fick panik. Vad fan ska man göra liksom? Alltså man inser att man kan pusha sig själv sjukt mycket längre än vad man tror. Yeah, it's only after doing things like this, guys, that you realize actually how much the human body and mind can take. So a bit of advice to anyone watching this right now who is maybe thinking about joining either the Jägarsoldat or any other military group in Sweden, United Kingdom, anywhere. If you're thinking about joining the military, these are the things that you've got to consider. You are capable of an awful lot more than you yourself think right now. You may already think that you can do things tough, but you can do things so much more tougher than you originally believe. Honestly, I generally thought that I'm a fit guy and I can push myself to the limit. Trust me, troops, until you've done stuff like this, you don't even know, you don't even come close to understanding what your individual limit is. And it's that parameter is much bigger than you think. And these exercises are very much character building. That's what I would say. Om man tidigare trodde det var sin brytpunkt kan man gå långt, långt efter. Allt handlar bara om vilja. Skön är Sata. Han trampas lätt. Det är vägen. Det går bra. Gå inte i mitten här nu. Har du tagit hjälmen i den eller? Ja, jag måste ta bara. Ingen skada eller? Har någon hjälp om jag fäster? Nej, fan vad bra. Titta rakt fram. Gjort annat än att gå i... fan kan det vara? 30 timmar. Efter det så kommer fram till en plats där du tar din ryggsäck. Alla krigar på bra. Nu sitter vi i alla fall den här marschen. Sitter vi? Ja. Det här är det absolut värsta jag någonsin gjort. Thing is, what we used to say in the Royal Marines, the reason it's important to be positive in situations like this is because, think about it logically, you're not doing this to pass a test to become a hunter. This is, although it is for that, what you are actually practicing for is, in a wartime situation, you haven't actually marched that far, and at the end of it, go to war, go to battle, close in with the enemy and fight, you know, and... You've got to be able to remember that. That's the reason that you're doing this. So it's not necessarily about getting to the end and then collapsing on the floor and be like, oh, I've done it. No, you have to be fit to fight at the end of these things, and that's the mental stance that we took in the Royal Marines, guys. That you've got to be positive and you've got to be ready to fight at the end. All right, which might seem impossible for these young recruits now, but once they get through it, they'll realize that, and they'll realize that they can do that. Okay. Så nu ska det genomföra ett eldavfall och göra redo för det igen för det hälsoskydd. Ladda en kulspruta. Nu är det 40 minuter kvar tills ni ska vara eldberedda. 40 minuter kvar. Där ser du bara sticka iväg. Och då lägger vi oss på en höjd och genomför ett eldavfall. Vi ska bekämpa det här luftvärnet. Det var en skarpskjutning. Jävlar skulle smätas. Best weapon system in the military, that GBMG. Och då ser du ditt fordon kommande. That is cool. That is awesome, man. Look at that. That is absolutely brilliant. Förflyttning! Förflyttning! Patroner ur! Patroner ur! Ja! Den ska här också! Släpp dem tillbaka! Sätt och Nikea! Ja! Bakåt, bakåt! Hackan! Ja, du får gärna släppa. Flytta på där. Vi är nedkämpade luftvärnet och vi kan nu ta oss tillbaka till Karlsborg, men vi har problem. Jag känner hur det börjar sjunka medvetandegrad. Rudolf Olof. Av någon outgrundlig anledning har samtliga grupper fått lika många skadade. Jag kommer ändå till lite här, för du har så mycket adrenalin i kroppen, vet du. Och av någon outgrundlig anledning har det alltid varit de största personerna som är skadade i varje grupp. It's going down now, guys. This is where they're gonna earn their money today. Nu ska vi bära den här 104 kilos pjäsen några kilometer i hög takt. You need to get aggressive with this as well. Till en säker plats där man kan bli vägfraktad med. You've got to be aggressive with this. Alltså går med dem väldigt, väldigt långt och väldigt, väldigt länge. Dock utan ryggsäck, men får vi kompensera med att gå väldigt snabbt hem. Sakta, lyft! Jag kör vi nu, va? We are the champions. De får låg belastningsluft typ. We'll keep on fighting till the end. Bum, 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 bum. Ja, så tänker vi på det. Framåt. Riv klopparna framåt. Man kommer ju freda på hur mycket man klarar. Jag har alltid gillat utmaningar. Mina förväntningar. Troops, I'm loving this episode. I don't know what it is, I'm absolutely loving it. If you're loving it too, smash the like button, guys. This is awesome. Jag är att det där kommer upplevas som det jobbigaste någonsin gjort. Stålgrå samt ytterstrumpa i svängarna. Det är lite stressigt. Wow, look how young they look. I can't believe it's been 16 episodes and the difference between these individuals is phenomenal. Så var vad man tänkte sig, men man kommer ju vänja sig ju längre in i utbildningen man kommer då. Hjälpa andra att se proportionella ut. Andra gången nu. Vi tyckte ju den första fältpicken var det jobbigaste vi någonsin gjort. Tänk att det kan ju inte bli värre härifrån. Men det blev värre. Det blev mycket värre. Det känns väldigt skönt, men samtidigt var det så här. Okej, det här ska jag göra i 9 månader. Kan vi lyssna ordentligt? Huggummin, nu! Avsluta med godis. Och då har det blivit frost. Jag har nog aldrig fryst så mycket i hela mitt liv. Nu ska vi göra flera steg. Jag djur. Jag är rädd. Jag är som en 5-stjärnigt hotell nästan. Det är helt underbart. Skjutsutrustning på, kom igen, gasspå! Så bara sprang vi. Sen efter det så är det inte lika kul. This is brilliant, guys. Man klarar av det trots allt, liksom. Vi är mycket starkare än vad vi tror. Ett steg närmare jägarslutmålet. Det känns ändå kul att få åka upp till Norrland. Det är lite svårt för alla ramlar. Det är tungt. Jag fan klarar det här alltså. Basken på. Jag tror min pappa grät. Och jag tror att de veckor framför oss nu kan det bli ruskigt roligt. Det måste man göra för att förstå. Fan över. Man har klarat det. Ja, jag springer upp från backen och hört alla. Guys, I've got my body's going crazy right now. Feels like electricity all over just watching these. I am absolutely buzzing for them. Absolutely buzzing for them. What an experience they've been through. Jag bara hejar på och det känns ganska bra att veta man sånt i mål. Och när jag passerar mållinjen så känns det helt fantastiskt. Till att börja med känner shit, jag klarar det. Liksom. Jag hade inte förväntat mig att det skulle vara någon folk när vi kom till jägarpluton, men det var hela 31 som stod där och hejade på. Så det var jättehäftigt. Jägarprovet är den tuffaste grejen jag har gjort hittills. Det är fan ren smärta från början till slut. Man är otroligt glad, men samtidigt otroligt trött. Jag har svårt att känna någonting alls. Men jag är väldigt lycklig. Nu har vi klart det. Nu har vi klart för sista prov. Jävla skönt det är över. Jag ska säga, jag bara är tom. Jag är bara helt tom. Så ska vi inte stå och börja med. Ja, just nu är det jävligt underbart. Men det var det värsta jag gjort. I form av värmen. Det var det. Vi sprang i mål när det var 30 grader varmt. Herregud. Så det första som händer är att vi satt i skuggan direkt och folk runt hällde vatten på oss. Flera här är helt överätade. Man satt med ett par grät med sina kamrater med och bara ventilerade och bara kände att shit, nu är det över. Man hade fan inga känslor, man var så jävla död. Så jävla slut i kroppen. Känns bra? Ja. Ja, det är bra. Det är gött att kunna vara tillbaka här nu när jag går mål. Kan inte vara han, så sitter man där och kollar på den i kanske 30 sekunder. Fick man så vatten helt över, så man ser hans rörelsemönster och tänker att shit, det är Olsson liksom. Och då var det bara att liksom, ta upp sig och fick gå fram med kameran, och det var ju skitkul att se han igen. Kul att se det igen. Du är tillbaka på det. Grattis. Oh, it's nice that they're getting to see him as well. All right, he'll pass the test soon, guys. I hope he does. If you know if he did or not, please drop a comment in the live chat. Let me know if he actually passed the course eventually. Ja, lite ledsen nu lämnar. Fy fan vad bra det. Hur går det med dig? Jag är underkänd. Jag fick åka tillbaka hit, så jag har varit här sen... Hur mår du då? Ja, men nu mår jag bra. Jag har väskat upp, jag har sovit en 9 timmar. Att jag mår ju bra. Ja, för fan vad drygt alltså. Ja, det suger så jävla mycket. Jag tänkte på det, skulle du veta. Det gick bra. Det gick bra. Så starkt i beslutet här. Ja, hjärta. Vad snäll där. Nej. Jo. Är du glad? Ja! Nej, på riktigt! Vi var glad i dig. Så glad alltså, jag hör. Vet du vad? Nej. Snart sitter vi i Kroatien. Ja. Kan inte beskriva med ord hur det känns faktiskt. Skott i garaget, rätta in ner material. Vi kan på det andra. Vi kan på det andra. Vi slappnar av. Yeah, you're going to be cramping up big time. They're going to feel horrendous for the next couple of days, troops. Det är ju inte fort alltså. Vi är nästan krypigt snabba. Det är ju verkligen att man drar i benen efter sig, för att varje steg är ju en mental utmaning nästan. Man var ju helt slutkörd. Men ska jag vara helt ärlig så var det väldigt tomt. Det var inte alls den vinnarkänslan jag trodde jag skulle uppleva. För då var jag hjälpte en kamrat på slutspurt, men tyvärr stupa. Han kollapsade precis innanför murarna här. Jag hade hans arm över min nacke, så jag och en annan kamrat drog honom framåt. När vi byter av så trillade han ihop det. Och vi försöker liksom få med honom, kanske inte dra men försöker få upp honom igen liksom. Varav då en kapten säger att det har gått för långt, och då säger jag att han ber oss att springa vidare själva liksom. Man visste att han borde få vård här, men samtidigt så var han så nära mål så man ville få upp honom dit, så det var helt säkert att han skulle få bågen. För att gå den långa sträckan och springa på slutet utan att få priset hade varit helt knäckande. Så jag var inte direkt glad när jag kom i mål. Man vill ju inte fira om inte alla kommer i mål. Liksom. Det är en så stor del av det hela, för att man gör det tillsammans. Så. Yeah, camaraderie at this point, guys, is going to be phenomenal. And it is tough to not see your friends pass the course. Han fick sin jägarbåge till slut, och just det att medelskamraten klarade provet för han fick bågen och klarade. Nu på jägarceremonin har vi fått vila lite, vilket är jätteskönt. Vi är glada. Vi är stolta. Vi ställer upp på jägarpluton. och majoren lämnar av oss till överslöjtnant. Lämna upp! Överslöjtnant, livstron, enligt order! Jag tar fälligt! God morgon, jägare! God morgon, överslöjtnant! Hallå! Vår överslöjtnant håller ett praktfullt tal. Då så, dagen har kommit. Nu står vi äntligen här. Och vi har genomfört ett kraftprov. Ni kommer idag tilldelas jägarbågen. Jägarbågen tilldelades svenska förband 1982. Det var 2 förband som fick bågen. Och det var K3 och det var K4. Och vi bär den än idag. Det vi skapar hos er, det är förmågan att tro på er själva. Även är utsatta för de absolut svåraste förhållanden som finns. Det här är er styrka. Det är inte bara det här sista provet som bevisar att ni får bära jägarbågen. Det är hela er resa hit och det är viktigt att ha med sig. Ni ska bära er båge med stolthet. Det är en symbol som vi samlas runt och som kommer betyda väldigt mycket för er resten av era liv. Jägarbågen börjar då delas ut. Han kommer fram, han skakar hand med dig, säger grattis och slår på bågen på armen. Vilken upplevelse. Vilken jävla upplevelse. That must be incredible, guys. If you've received that, let me know in the chat. I want to know who's passed this course. Det är ju bara en liten tygbit. Men det är så mycket bakom den här tygbiten. I alla fall för oss. Jag bryr mig inte om egentligen vad som står på den, utan vad som står bakom den. Den står för alla uppoffringar man har gjort under året. Och all slit, all svett, alla tårar. Att man har gått igenom så jävla mycket. Det som kännetecknar att man har gjort något skittufft och verkligen klart av det. Då får de bekräftelse ändå av överslöjtnanten som satte den på ens höger arm. Det var ju helt underbart att få den här liksom, vinsten på något sätt. Att man sen stod där liksom den dagen och... Hey, she did it, guys. She did it. I'm proud of her. I'm really proud of her, man. You guys in Sweden should be proud of her as well. She's an awesome person. En jägarbåge som jag inte trodde skulle hända. Alltså, det känns helt sjukt liksom. Ja, tack Lina, tack Lina. Kolla. Jävlar. 9 månader för den här tygbiten. Muck. Jag bara säga, muck. Muck är när... Ja, man kan säga som studenten, fast i det militära då för utbildningen. Att man avslutar sin grundutbildning och går ut. Vi har ju pratat om det och bara shit, tänk när vi muckar. They look smart as carrots as well, guys. Look at them, proud. Och sen så nu är man där, det är så sjukt. Det har varit väldigt lugna dagar just nu. Så det är som en avtrappning liksom. Muckmiddag, då är den liksom ett samlad middag du har tillsammans med dina befäl. Under ganska lite mer högtidliga former där du äter middag i M87 som då är fin uniformen. Och då sitter du där med dina befäl utspelade över borden så du får ett ganska informellt samtal. Och så åt vi gott och hade det bra. Jag vill tacka er för eran tid, för ert engagemang och för att jag har fått lära känna er. Och det som ni har gjort tillsammans, det är någonting som är sannoliken speciellt. Att ni nu som sitter där, ni har fått med er någonting som ni kommer kunna nyttja livet. Vad man gör, om det nu är militär eller civila. Och det är just den här viljan att ta mig förbi eller genom problem. Och jag har sett prov på det vid flera tillfällen av er. Nu sitter många av er säkert och tycker att nej, det är väl inte så speciellt. Men det är ni! Det är bara en vecka kvar av tjänst. Så jag råder er, ta en titt på kamraterna runt om er. På dem nu som ni har genomlidit detta ihop med. Det här är sista gången ni kommer se varandra i den här konstellationen. en framtid just nu. Vart alla tar vägen. Efter sommaren. Vissa blir kvar och vissa lämnar. Jag känner lite vemod. Ja, det är blandat kanske. Ja. Det är nästan underspännande. Tråkigt roligt. På ett sätt är det skönt att vara klar. The thing with this is what we was most worried about when we passed the course when I was in the Royal Marines and I finished commando training. We knew that would be the end of that troop that you'd grow so close to, so we was worried where we would get based after that. I was fortunate enough to literally get posted at a unit called 40 Commando where most of that troop went anywhere, and the company that we got posted in, we pretty much all got posted into that, so I was really lucky guy. When I left training, my best friends I ended up serving with, you know. So it was, I've had a fantastic career, you know. Ja, man kommer ju nära varandra på ett helt annat sätt som man kan förstå det. Jag börjar jobba här då, som anställd. Det ska bli kul. Se fram emot det. Det är så sjukt att tiden har gått så extremt fort. Alltså, det här med muck och muckfest och muckvecka, det kändes ju så grymt avlägset i inryck och till och med några veckor sedan. Det har gått extremt fort på sistone. Det är skitkul att se hur alla utvecklas och förändras. Det är som att alla är liksom 10 år yngre när de ryckte in och så nu är de 10 år äldre på ett sätt. Just nu håller vi på med revivård. Vi gör i ordning allting som skvadronen har använt under året. Så allt ska visiteras och jag tror vi har inventerat vissa förråd 2 eller 3 gånger. Alla är ganska taggade ändå. Det är ju 4 dagar kvar till muck. Göra allt rent. Lämna in skiten. Sen är vi fria. Jag känner mig klar. Fy fan vad kul det har varit. Alltså. Jag kommer ändå sakna det. Alltså. Det blir så. Ha kärlek. Jag håller på att rensa ur mitt skåp på allt vi har använt under utbildningen. Nu ligger allting packat i en ryggsäck och 2 trossar. Det är lite som så här sista veckorna i skolan innan sommarlovet. Det känns som att det var typ 3 år sedan. Vi ryckte in och packade in allt och låg på golvet och skurade och skulle packa in och rätta in allt. Här utanför så ser ni åter som gråter. Vi lämnar snart. Jag tror att vi har redan avlat. The thing is guys, the very place that you hated originally, you'll end up missing, and they'll definitely look back at this with fond memories. They're very, very lucky that they've got a documentary for reference as well, these young recruits, so yeah, what a great reference to have as well. Jag tror sista fältning som de kommer, regnet som vi aldrig har upplevt, i stort sett. Sen så 6 veckors semester och sen börjar jobba. Det är gött, går på första semestern någonsin. Efter GI så har du alla möjligheter med eller mindre. Du kan ju stanna kvar på Försvarsmakten som kontinuerligt anställd. Det vill säga att du får ett jobb här där du kommer hit på morgonen och kan på kvällen. Om du tar övningsdygn där du då går ut på övningar ute i fält. Du kan också ta en tidvis anställning. Det är ju de 2 anställningsformerna Försvarsmakten har. K3. T så är man inne några gånger per år på övningar eller för att breddutbilda sig. Sen kan du också välja att bli helt civil, att du liksom avrustar helt. Gå vidare i det civila. Den här tjänsten är någon som inte ska vara kvar då, så vi ska lämna in all vår utrustning. Slutet som jägare. Eller är det? Vi får se hur länge man håller sig borta. Man lär ju typ söka tillställning, alltså. Det är typ en hatkärlek till det nu. Men det här är ingenting som hämmar dig direkt, snarare tvärtom. De meriter man får med sig härifrån går jag att applicera i allt mer eller mindre. Det ska komma ske att jag kommer ta anställning på 32 underrättelsebataillon som underrättelsesoldat. Planen. That's really good. Intelligence officer, cool man. Nu det är ju att fortsätta mitt engagemang inom Försvarsmakten. Jag planerar ju att genomföra jägarprovet som jag inte kunde genomföra nu på grund av skada. Så det är min första mål då. Sen vill jag testa på soldatyrket i så lång tid som jag känner att jag behöver. Jag har sökt till anställning. Jag kommer dyka upp lite då och då. Kanske börja plugga till något. Fortsätta med min friidrottskarriär. Hoppa lite 3 steg och sånt. Jag ska ta anställning på K3. Som jägare / underrättelsesoldat. Intelligence soldier, okej. Awesome. Ja, det blir ett gäng härifrån. Så det ska bli skitkul. Och sen ska jag åka skidor igen. Jag har ju inte haft något intresse för Försvarsmakten alls. Men Yeah, I heard on the Discord group that she's actually a really good, accomplished skier as well. So that says a lot about her as a resilient, determined individual. You know, it's not an easy thing to be a good, competent skier, so it does say a lot about her physical fitness guys as well. Jag blev intresserad nu på senaste tiden. Så jag tänkte det, jag får prova. Jag hade ångrat mig om jag inte prova. Det ska bli skönt att få komma hem, ta det lugnt under sommaren och sen få testa det på riktigt. Jag tar anställning sen. Jag kom ju direkt från gymnasiet innan. Då hade jag ju först gymnasiet som skyddsnät. Och nu har jag haft den här GEO. Så när jag kom ut nu blir jag återigen så här, vad fan ska jag göra? Ska jag plugga? Ska jag ta anställning? Ska jag jobba? Ska jag bli fåraherde? Det är en otroligt härlig känsla. Nu är vi här, liksom, nu är vi jägare. Och nu sitter vi här med Jägarbåge och jag har gått igenom förtester för att bli fallskärmsjägare. Paratroopers are the next step apparently to these guys, so apparently that's a really tough course as well, which, you know, sets them apart even more. Befälslaget helt om. Här får ni en liten gåva, en enkel gåva, ett minne av oss. Jag är väldigt nöjd med utbildningen. Vi har definitivt nått de målen som vi har haft. Vi har till och med i vissa hänseenden nått längre. Och det är ju en resa både för rekryterna men också för befälen. Precis som att rekryterna umgås med varandra i 9 månader har ju vi med rekryterna att göra i 9 månader. Precis som att grupperna svetsar samman så svetsas ju plutonen samman också. Det märks ju under slutövning och jägarprov där vi kommer varandra väldigt nära. Det är ju väldigt glädjande. Vi känner att vi är nöjda med resultatet och kan med varm hand lämna över soldaterna in i Försvarsmakten för de som väljer att fortsätta som anställda soldater. Trevligt liv, annat ord! Trevligt liv, Röjland! Högmäster om! Ärs! Det finns så många saker jag inte uppskattar till sig över det här. Jag vill inte säga på något klyschigt sätt att jag har blivit lyckligare. Men jag blir gladare av saker som händer i livet. För jag kan jämföra det med någonting väldigt jobbigt. Du vet ju att oavsett vad jag kommer göra i civil så kommer jag alltid ha en varm säng på kvällen. Jag kommer ha tillgång till mat och jag kommer kunna duscha liksom. Sitta i soffan och bara ta det lugnt och andas ut. Yeah. Och bara sådana saker gör ju att allting upplevs vara mycket enklare. Det får man ändå vara tacksam för att det är ju inte alla som har det så. Man blir tacksam som person. You do become grateful, guys, because you've been forced to become grateful and you appreciate life in general. You appreciate everything after military training. I truly believe that. Du har ju byggt upp en relation som håller i ur och skur. Och det är rätt mäktigt att vara en del av det. Och att inte få känsliga med dem eller få gå ut i skogen med dem igen, det suger lite. Alltså det har varit väldigt speciellt att bo med bara killar. Det har varit exakt samma för mig som för dem. Man får ju mycket cred också för att man är tjej och liksom bara shit, vad alltså starkt det är. Så här. Alltså man säger så här, jag har inte tänkt på att jag är tjej. Alltså bland massa killar. Jag tror inte de har tänkt på att jag är tjej heller. Det tänkte man ju på i början, då var det ju ganska självklart för att man inte känner varandra. Jag tar befälet! Kom hit, jägaren! Det är nog mina största tips att förbereda sig mentalt på att... So this looks like the final bits then, guys. Probably is going to have the family and stuff there as well. And hopefully this is as splendid as an experience as I had when I passed out as a Royal Marines Commando. Det här kommer bli skitjobbigt. Det är inte så att det här kommer bli en dans på rosor direkt. Det viktigaste att träna inför militär utbildning, det är ju att ha en bra grundfys. Mentalt tror jag inte det går att förbereda sig. Man får bara komma dit, vara på rätt plats vid rätt tidpunkt. Sen får gärna ställa sig under de första 3 månaderna. De första 2-3 veckorna kommer vara som tuffast mentalt. Civila till militära. Det är mycket tempoväxling. Man kommer vilja ge upp liksom. Man kommer inte tycka det är kul alls. Men det blir roligare. Se positivt på det. Du kommer vara glad över de jobbiga tiderna. För att i efterhand så kommer du komma på att du har lärt dig massa grejer av det jobbiga. När man förstår att man klarar mer än man tror. Det är då man växer. Att ha förmågan att bry sig om andra utöver sitt eget välbefinnande. Det är ni själva som har tänkt tillbaka och föreslagit en av er, Tobias Eldahl. Om du är ett förhållande och går in i den här utbildningen så tycker jag... Hey, he's a big lad, isn't he? Look at the muscles on him. Tycker jag du ska tänka på att prioritera då din partner mycket. före mycket annat som du även också du vill göra. Så det är skönt att känna att nu gör jag det här extremt jobbiga och så kommer man hem. Och så har man en person där hemma som väntar på en. Det är väldigt, väldigt fint. Udden har gjort en annan väldigt, väldigt bra prestation i samband med det jägarprov som genomfördes. Under extremt svåra förutsättningar som var bevis på att det var. Och en av er har inte fått officiellt båge utdelad. Så det kommer nu ske. Folkesson, ta plats. Man ska inte förvänta sig att man ska göra stordåd. Att det kommer bli coolt att bli jägare eller att det är coolt att göra lumpen. Utan man ska ta det lite som det kommer. Man kan ju påbörja den för att man tycker det är coolt. Men man kommer ju vakna under GUn som en jävla käftsmäll och inser att om man inte har viljan att vara här så ska man inte vara här. Men jag sa ju i början av GUn av folk som hade berättat för mig hur deras kul hade varit. Att när de väl gjorde det så är det en av de jobbigaste sakerna man har gjort. Och i efterhand så är det en av de bästa sakerna vi har gjort. Och det är en liten sån känsla man har nu. Så jag skulle rekommendera att göra GU. Just för den anledningen, att testa det själv. Och se vad det går för. That's pretty cool, so they get a medal for this as well. That's awesome, guys. Några sista visa ord. Ja. Jag gör det bara. Lyssna inte på vad vi säger. Klarar man av det så det är fan bästa känslan. Det skulle vara kul om det kom mer tjejer till K3, tycker jag. Det behövs ju mer tjejer. Och det är kul också att visa att du behöver inte göra något mindre fysiskt jobb utan du kan göra exakt samma hårda fysiska utbildning. Du behöver inte välja något annat bara för att packningen är för tung. She's proof of that as well, guys, isn't she, really? You know, obviously women and men are built differently, but, you know, in many ways we're the same and she's proof that you can actually do it. So, yeah, I would say go for it, ladies. Get yourself involved and if you can do it, then you've made the grade. Good on you. That's what I say. Det man har hört, att nej, men tjejer går inte i jägarutbildning för att de går sönder. Det gäller ju alla liksom. Det spelar ingen roll om det är tjejer eller killar. Utan jag tror mycket om man har gått på en sport och har förmånen att bygga upp sin kropp. Har man inte gått på en sport, då tror jag är jättelätt att gå sönder. Så det är hur man har tagit hand om sin kropp innan. Det är väldigt härligt att veta att man kan klara av det här. Och då känns det som att man klarar allt i livet. Det är lite den känslan jag går ut med det. Det är den känslan jag muckar med. Även om jag är nervös att det här ska sluta så muckar jag ändå och känner att vad fan kan stoppa mig? Jag är odödlig. Absolutely unbelievable, that was absolutely fantastic. Can't understand this in the chat, guys, so if you could drop translations, that would be great. Unbelievable. Wow, troops. Wait a second, I'll just get this and I'll put a bit of a light screen behind us. Yeah, that's a good one. A bit lighter so we can talk. Troops, that was absolutely unbelievable. That whole series was literally unbelievable for me. In terms of me learning something about how another military operates and trains their recruits, it's been a life-changing series for me. And I'm going to keep this one short, guys, because I think, you know, it deserves to just be appreciated for what it is. And it was a fantastic documentary. For me, I will remember this documentary for the rest of my life because it has been instrumental in my channel growth. I never thought that a random country that I chose in Sweden it would make such a wonderful documentary, guys. All right, and I'm really glad that I made that choice to do this documentary so early on in my channel, because, you know, I had just over say 1,000 subscribers on YouTube. I'm here at nearly 6,000, literally about 17 days later, and it's all down to you guys giving me the opportunity, giving me the chance to, you know, showcase this wonderful series to you, and you've been nothing but positive to me, so thank you so much. Thank you so much, guys. I'll say it one more time. Thank you so much for supporting me. I really do hope each and every one of you guys who supported me so far will continue to support the channel and allow the community to be as good as it has been over the past 21 days or so, and just continue it forward, guys, because I would consider you guys friends now, all right? You're brothers and sisters to me. We're all in this big, massive community together. We're all ex-military or currently serving or aspiring into the military or love the military in some way, shape or form. So let's keep this community going. Whew. Amazing, guys. All right, absolutely amazing. What's next for the channel then, troops? That will be another video 100% on this series. I'm hoping that we can get a chat with the lieutenant from the series. I'm hopeful that we kind of already spoke to him and he said that he would agree to speak to me. So if we can get that done for you guys, that will probably be a video coming to you very, very soon, so stay tuned for that one. I'll definitely try and get myself on talking with him about what he felt, about his experiences of the whole thing. I think that will be a fantastic video. Second to that, definitely going to continue with some reactions from Sweden. I'm going to put a poll up probably on the YouTube channel, and we're going to maybe introduce, I think the next country we're going to react to as well as Sweden is going to be Finland. I think it's going to be Finland, guys, so that's a look forward to. And as well as that, we're going to do Twitch streaming with gaming content after these videos every other day as well, if not every day. One more time, guys, I just want to say this. If you've managed to donate to the channel, thank you. I really do. It really does help me improve the channel, okay? Those donations are not going anywhere. Look at the green screen we've got. I've got a new setup and everything to be able to give you the greatest content, so it really does help the channel grow, guys, and hopefully you're seeing that in terms of the visual improvements, and we're improving each and every day, guys, and we're trying to do our very best for you guys who are watching at home to provide an alternate experience of entertainment, and that's as simple as that, okay, guys? But on that note, please like the video, please subscribe to the channel for more content like this, and I'll leave you on this note, guys. I'm a former Royal Marines Commando. My Green Beret means more to me than many people would understand, and these things here might only be a little piece of cloth to somebody, but this was hard-earned, very hard-earned, and I'm going to put as much effort in with the channel is put in with getting this Green Beret in the first place to become a Royal Marines Commando. So hopefully you guys can see what type of channel that this is. I'm prepared to put in the work for you guys, and yeah, I'm not going to rest on my laurels. I'm going to make this channel work. So here's to 10k. Let's get to the 10k, guys. I love you all. Yeah, let's just end it there, guys. Love you all. Thanks for stopping by. Much love. See you tonight on the Twitch stream, so the link is in the description. Please look out for that stream. Peace out, guys. Stay safe. I love you all.